Två exempel på inbyggnadsantenner för 4G. Det här är en tunn antenn som man kan sätta in i en plastkapsling till exempel. Kort kabel, går att ansluta på en router. Du kan beställa den här med en valfri antennkontakt och annan längd på kabeln. Själva grundtanken med den här typen av integrationsantenner är att man har ett större projekt, man bygger en egen produkt och man vill ha in en bra 4G-antenn. En annan variant på det, samma tema, det är den här som är helt flexibel och den här gör det väldigt, väldigt enkelt att sätta in en 4G-antenn i olika typer utav kapslingar. Och även här så ser ni att kabeln är avsevärt tunnare, så den här är en typ av kabel som lämpar sig att sätta direkt på modulen som du har i din produkt. Är du intresserad av integrationsantenner för 4G, 3G, GSM, LoRa, Sigfox eller vilken teknik du vill jobba med, så hör av dig till oss på Iduo.